idag så är jag jätteexalterad för att jag använder min nya vloggkamera. Jag fick min nya kamera igår, det är Canons G7X. Och jag väntar på den så himla länge. Och alltså, jag provade den igår och jag älskar den så himla mycket. Den är så himla bra. Liksom, det är typ en kompakt systemkamera. Och ja, det blir så mycket bättre kvalitet. Jag har även klippt mitt hår, som ni kanske kan se. Det har blivit väldigt kort. Först så klippte jag typ 5 cm. Sen igår jag klippte ännu mer. Så nu så är mitt hår väldigt kort. Men det känns i alla fall bra för att allt det slitna är borta. Och håret är snyggare. Idag så tänkte jag göra min första vlogg med den här kameran. Så, kolla. Så ja, det ska bli skitkul. Så ja. Jag är bara glad över att jag har min kamera äntligen. Och den ser liksom, den ser ut så här. Som ni kan se. Så är det liksom en sån här flip-up screen. Så att man kan se sig själv. Och ja. Jag tycker om den väldigt, väldigt mycket. Jag har ett par nya skor. Jag är jätteglad för dem. Wow, hjälp! Jag ramlade nästan. Jag är jätteglad för dem. De är vita. De kommer från skopunkten. Och ja, jag har länge velat ha ett par såna här vita skor. Och nu äntligen så har jag ett par. Och jag är väldigt nöjd. Jag tror den kostar 349 kronor. Så ja. Ja, välkommen till Estet. Hanna städar. Efter någon har kolat sig. Vänta, närmare. Åh, oh, vad fin katt. Ja. Ja. Lille pojben. Lille pojben. Ja. Här är vårt klassrum. Här är Emilias bild. Jag är färdig med min. Jag glömde det. Peace out. Vänta på mig. Jag filmar. Ja. Fan, är det inte jobbigt att inte kolla uppåt? Jo. Man vill titta upp. Alltså Emilia. Ja, vad gör vi nu? Vi väntar på läraren. Vi ska ha formgivning. Man bara tittar. Taggar. Kolla, nu ser det ut som jag kollar på Gud. Men jag kollar på mig själv egentligen. Jag måste fortfarande börja med mitt. Jag måste bli färdig med mitt typ denna veckan. Men vänta, hur länge har vi på oss? Tills påsklovet. Oj shit, jag kommer aldrig att ta. Åh, det är nära. Ja, och jag ska ju bort. Så jag missar två lektioner. Oj shit. Hän! Alonso. Alltså hjälp. Look, it's a furry. What happens if I draw here? Oh, it's a rubber. You ass ball. Yes, that is me. Oj, oj, oj. Nu är jag hemma från skolan igen. Hade inte en sån jättelång dag idag. Vi gick bara till, när slutade vi typ? 2:30 eller något sånt. Ja. Nu så ska jag gå på toa i alla fall. Och alltså det är så svårt att titta in i linsen för att jag har ju min lilla skärm här uppe. Jag ska gå på toa. Så ska jag göra lite mat eftersom jag kunde typ inte äta, jag kunde inte äta någon av maten idag i skolan, så fick jag äta bröd och ja, jag är hungrig. Så jag väntar lite med att äta, jag tänkte gå ut, Sigge har redan gått ut, du får inte gå ut Ulle. Fy. Hejdå! Ulle får inte riktigt gå ut eftersom han har rymt några gånger. Och så sitter han och skriker för att han vill tillbaka. Och jag pallar inte hämta han. Så han får bli inne. Men jag släppte ut Sigge i alla fall. Jag ska se om jag kan ta några bilder på honom. Nu håller jag på att steka pannkakor. Jag sköt upp på det här väldigt länge. Men nu blev jag faktiskt extremt hungrig. Så jag körde på. KFC. Okay, stop trash talking and start trash picking up. I get that. Hey, there he is! Hey!
I live on my worst these days. When the lights don't move and the colors don't fade. Så nu så har jag skurit upp rotfrukter och satt in dem i ugnen. Jag tänkte ha de här rotfrukterna, sen tänkte jag göra någon typ avokadoröra. Sen tänkte jag koka lite pasta och göra någon god pastasås med krossade tomater, spenat och champinjoner. Men nu när det är inne i ugnen och sånt här, för det ska ändå vara inne ganska länge, så tänkte jag se på vegorätt. Och det är faktiskt jättebra, för vegorätt går ju idag, det är tisdag, på TV:n klockan 8:30 tror jag att det är. De lägger alltid ut avsnittet innan på SVT Play, så att man kan se avsnittet nu. Så jag tänkte titta på det, för att jag tycker faktiskt att det programmet är jättebra och mysigt och faktiskt jättemycket goda recept. Jag har provat någon av recepten och jag har varit jättenöjd med smaken och så här. Så det är faktiskt en av mina favoritprogram just nu. With nothing but dreams, then a world gone shallow and a world gone mean. Sometimes there's things a man cannot know. The gears won't turn and the leaves won't grow. There's no place to run and no gasoline. Så nu så har jag ätit och jag ska bara städa undan lite här inne. Och så ska jag diska mina grejer. Jag kollar, här är Olle. Vi får titta på Olle. Hej! Hej! Vad gör du? Söt du är. Hej! En liten Olle. Ja. Så söt. Så gullig. Ja. Sen här borta har vi en till. Där är en Sigge. Där fick ni träffa katterna också. Men jag tänkte senare ikväll också ut och springa, för att vi har en sån här grej till idrotten. Där man typ skulle kunna lära sin kondition. Och så var den ena grejen att man typ skulle springa. Jag måste rapa. Att man skulle springa 2 kilometer så snabbt som möjligt. Så jag tänkte välja den. Så det ska jag göra. Så tänkte jag göra det mer än en dag. Bara för att få liksom ett bra resultat. Det var faktiskt jättelänge sedan nu jag var ute och sprang där ute. För att det har varit snö och is och skitväder och grejer. Så har jag sprungit inne. Så jag vet inte riktigt vad jag ska ha på mig, för att man kan liksom inte så här ta typ jacka, för då blir det för varmt efter ett tag och man typ svettas sönder, och sen om man tar för lite kläder på sig fryser man. Så det är därför jag inte tycker om att typ springa utomhus den här tiden på året, för att man vet fan inte vad man ska ha för kläder på sig. Men ja, jag måste först liksom bli av, maten måste först smälta så här. Jag kan inte springa när jag precis har ätit, då kommer jag ju att dö. Men jag hoppas verkligen att man märker skillnad på kvaliteten på videon. Alltså när jag själv tittar här uppe så ser jag ju verkligen att det är skillnad mot mobilen. Jag känner även alltså typ så här, om jag rör mig så blir det inte så skakigt, utan kameran är ganska bra på att ha en ganska bra bildstabilisator. Och ljuset tycker jag också är bättre. Jag hoppas att det märks. Men ja, jag är så glad för min kamera, för alltså jag kan ju ha med den överallt, så det är mycket lättare att vlogga, och det är lättare att vlogga, blir bättre kvalitet.
Och sen så kan jag även ha den till min blogg. Alltså jag uppdaterar min blogg sjukt ofta. Jag är så jävla förvånad för mig själv, för att det är rätt svårt ändå att hålla en blogg uppdaterad ofta. Men jag tycker att jag lyckas bra med det, så det är jag stolt över. Nu kom jag på att jag glömde. Jag skulle lägga på så här myntablad på min mat. Men det var någon som tog dem. Det var därför jag glömde lägga på dem. Ja, det var i alla fall allt jag hade att säga just nu. Problem just nu. Jag har helt slut på minne på datorn. Och alltså jag fattar helt ärligt inte vad som är problemet. För jag har typ raderat alla filer jag har på datorn. Har tagit bort allting. Har rensat den. Jag har varit inne i varenda jävla mapp. På varenda program. Och tagit bort alla grejer som jag inte vill ha. Och ändå så är det mindre minne nu än vad det var från början. Så jag fattar seriöst inte vad som är problemet. För att jag har verkligen tagit bort allting. Jag blir så jävla irriterad. För jag har mindre saker på datorn nu än när jag först fick den. Så jag fattar inte vad som är problemet. Det är precis som de... Hej Olle! Det är precis som filerna ligger i någon hemlig mapp som man inte kan komma åt. Så det är skitstörigt. Så jag vet inte hur jag ska göra med denna vloggen. För att jag kan inte lägga in fler filer på datorn. Så jag kan ju inte importera det jag filmar nu. Och jag kan inte exportera vloggen. För att det är inte tillräckligt mycket minne på datorn. Och... Men nu ska jag i alla fall byta om till andra kläder. Och så ska jag ta av. Ska jag göra nu faktiskt. Au! Ska jag ta av mitt smink. Så ska jag ut och springa helt enkelt. Jag är inte så taggad. För att jag är jättetrött och det är kallt där ute. Och ja, allmänt jobbigt. Kolla vilken fin outfit. Jag har typ 30 lager. Nej, men jag har en långärmad tröja. Jag har en vanlig tröja. Jag har den här. Sen så har jag 2 par byxor på mig. Så förhoppningsvis så ska jag inte frysa nu. Så, nu har jag varit ute och sprungit. Det var jättejobbigt. Jag var jätteanfådd. Alltså jag har fått så jävla dålig kondition. Men ja, nu var det över. Jag ska duscha. Och sen så ska jag redigera färdigt den här vloggen. Hur nu det ska gå till. Eftersom jag inte har något minne på datorn. Kanske löser det genom att radera en video jag hade tänkt lägga upp. Men jag ska nog inte lägga upp den. För jag ska nog göra om det. Så ja, det får nog bli så. Så får jag fixa vloggen istället. Ja. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här vloggen. Jag tror nu inte den blev så jätterolig eftersom... Alltså den enda anledningen till att jag vloggade idag var för att jag ville prova den nya kameran. Så alltså jag har inte gjort någonting speciellt idag, för att det är ju liksom mitt i veckan när jag har varit i skolan. Det händer typ ingenting mitt i veckan. Men ja, jag hoppas att ni har tyckt om videon ändå. Och så ses vi i nästa video. Hejdå!